Klart. Ett. Två. Kör. Då är väg i kvällens första lopp. Invändigt nummer ett, Mr. Moose Man, den stora favoriten som enkelt håller ledningen. Är där bakom två Excelsior World, som tredje följer nummer tre, Melvin Ella. Sedan i andra spår, fem Wreck Launcher, utvändigt där sex Listas Freja, som backas ner som tredje häst. I andra spår kanske fjärde galopp nu invändigt för nummer tre, Melvin Ella. Galopp invändigt också för nummer två, Excelsior World. Jättestor ledning har vi för nummer ett, Mr. Moose. Diskvalificerad nummer tre, Melvin Ella på Thomasson. Som passerar halvvarvet på kilometertiden 1.21. Nummer ett, Mr. Moose, men i ledningen fram där bakom som tvåa nu, nummer sex, Listas Freja. Som tredje häst följer fem Wreck Launcher. Har bakom sig som fjärde nummer sju, Expensive Pons. Sedan avslutar fyra, Tilja. Drygt 1200 meter kvar för ledande jättefavoriten ett Mr. Moose Man, som strax passerar 1000 meter, följd rygget av sex Listas Freja. Varvet på kilometertiden 1.23. Tredje invändigt för fem Wreck Launcher, fjärde invändigt sju Expensive Pons. Sedan som femte nummer fyra, Tilja. Lycka till två Excelsior World. 900 meter kvar till mål i det första loppet med nummer ett Mr. Moose Man i ledningen, följd av sex Listas Freja. Där bakom som tredje häst nummer fem Wreck Launcher, som fjärde följer sju Expensive Pons. Som femte nummer fyra, Tilja. Ledande ett Mr. Moose Man är ute på den sista bortre och drygt 600 meter kvar. Följt ut av sex Listas Freja, rygg utåt först i andra spår nu, fem Wreck Launcher. Och med sig två utvändigt sju Expensive Pons. Och ledande ett Mr. Moose Man in i slutsvängen har nu mindre än 500 meter till mål. Har längden till invändiga sex Listas Freja, utvändiga fem Wreck Launcher. Klart grepp om loppet med drygt 300 meter kvar för Peter Untersteiner och nummer ett Mr. Moose Man. Så nu kommer in för upplopp, följd av sex Listas Freja som är den som kan följa. Och nu går ut i andra spår, 200 meter kvar. Ett Mr. Moose Man ledare kommer, sex Listas Freja upp på utsidan. Men det är längdens ledning för nummer ett Mr. Moose Man som går undan. Inleder kvällen med en klar favoritseger, ett Mr. Moose Man. Resultatlopp 1, Vida Stallströs lopp, här segrade nummer 1 Mr. Moose Man och Peter Untersteiner. Och blev 6 Listas Freja, Peter Ingves 3, nummer 4 Attilja, Agneta Gottardsson. Ordningsföljd 1, 6, 4.
segrande Mr. Moosman är uppfödd av Helene Andersson Klippan som också äger och tränar. I bunken sitter Peter Untersteiner. Välsa kretsen kring Mr. Moosman. Hjärtligt välkomna fram till vinna cirkeln för kvällens första prisutdelning. Prisutdelare från Åby Travgymnasium är Carl Stolt. Varsågod. Här kommer kvällens första segreflering i lopp 1, Vida Stallströms lopp nummer 1, Mr. Moosman som tränas av Helene Andersson och i sulken sitter Peter Untersteiner. Siffran lopp 1, segern till nummer 1.